varit som en liten semesterdag nästan. Det var mer egentligen var försenad, öppna dörrarna för sent på grund av lite problem med ljus och sånt. Så det var hårt gjort egentligen, men det känns som att folk var knäckta och kom. Fucking Swedes. Yeah. Jag heter Chris. Nej men gud vad svårt. Men där, alltså nu måste jag fundera lite. Hur man ska tänka där. Så det började väl för början av 2009 kanske att jag fick den här idén. Och sen höll jag på lite fram och tillbaka. Hur man skulle göra och vilken riktning man skulle välja. Och då kom jag väl fram till att det skulle vara inomhus. Just för att ingen annan är inomhus. Det skulle vara för stort heller. Just att det skulle bli en mer intim eller personlig festival om man säger så. Tanken har väl varit att försöka boka band som inte har varit alltså för ofta i Sverige. You ready for this? Hey, I'm Ron Keel, the band Keel. We're here at the Stockholm Rockout in Stockholm, Sweden. It's our first show in Sweden in 24 years. We came here in 1986 to support Dio on the Sacred Heart Tour. It's great to be back. It's a great event, man. It's like Hollywood 25 years ago. All the young people especially are, it's really cool to see a new generation of heavy metal and hard rock bands come out to support the bands and enjoy the music. This is Ricky Van Buren from Stockholm Rockout. We're here with John Corabi. Hello, hello, how are you? You have done a great show tonight. Is this your first time in Sweden? No. This is actually, I've been here probably eight or ten times. I'm gonna play a little game. If you could explain Sweden, your feelings around Sweden with three words, what would it be? Absolutely fucking amazing. Jag var nog rätt förvånad, alltså när jag fick den här tanken från början och startade här så var ju min målgrupp framförallt Stockholm. Om man tänker i Stockholm bor 1 miljon människor, det borde inte vara så svårt att dra 1300 rockare i Stockholm. Men sen rätt tidigt så märkte jag, men jag tror vi i början sålde biljetter till 18 länder. Var är ni från början? Jag är från Grebbestad, så det tog mig 7 timmar att åka hit. Och du kommer härifrån? Where are you from? Germany, Munich, near Munich, Stuttgart. And why are you here? It's a great festival. Germany to Sweden. Yeah, of course. Yes, why not? It's shameless and tough. Rätt svårt att säga. Jag försökte väl analysera, alltså man hör ju mycket i forum och sånt innan, men samtidigt försökte jag väl analysera lite på plats också. På något sätt känns det som att det var alla band tillsammans som drog rätt mycket. Nu vet jag att Great White har väl lockat, jag vet Keel har lockat, John Corabi har lockat, Udo har lockat. Och även sen om man säger mindre lokala band har ju dragit mycket av sina fans och vänner, självklart. Vad är det för band du är för att se? Pretty Boy Floyd, Udo, Chrissy Borden, Crazy Licks och så vidare. Vi är nästan uteslutande för Crazy Licks, så vi chillar just nu. Dynasty, John Corabi, Sister Sin, bäst. We have Blade here from Fatal Smile, and I'm sure he wants to do an interview with us. Well, what do you want to tell your fans? What happened lately with the Fatal Smile? New drummer,
Well, I'd like to tell all you guys to fuck off. And nah, I'm just kidding. Just kidding. Well, what do you want to say? What do you want to know? What do you want to know? We're fucking crazy dudes. Hey, everybody. This is Stevie Rochelle from Hell, lead singer of the band Tough. I'm here at the Stockholm Rockout in Stockholm, Sweden. And I just got off stage, so I look like a pile. But as always, you know, that's rock and roll. And I want to thank everybody who came out to the show tonight and checked out Tough Shameless. I got to put some warm clothes on. I'm sweating and I'll get a cold. Good? Are you going to stick around? I'm going to be here all night. Jo, det jag tänkte på som man är otroligt tacksam för som liten arrangör är såklart alla som har hjälpt till. Vi har haft volontärer som har jobbat över hela festivalen, både med scen och bygga och riva och garderober och backstage och allting. Och självklart är det oersättligt när man inte, dels när man inte har en budget att kunna ha en hel personalstab, men sen folk som verkligen har brunnit för att hjälpa till, även springa runt stan och sätta upp posters eller springa runt på festivaler och dela ut flyers. Och den hjälpen, jag skulle säga, man blir väldigt imponerad hur många människor det finns som verkligen gör vad som helst bara för att hjälpa till. Och det har ju också varit lite tanke med det här att man alltså hjälpt till, låt oss skapa något tillsammans. Vi har ju kört en väldigt öppen dialog i sociala forum och sånt och faktiskt suttit och pratat med folk. Vilket syfte än har varit, både positiva och negativa saker, men att man faktiskt visar att man lyssnar och man faktiskt kan prata direkt med arrangören. Tjena, hej! Jag är volontär. Det är underbart arbete för att bara vara delaktig med alla. Allt möjligt. Jag hjälper till i baren. Men liksom, inte servering för det är inte utbildning som. Men jag liksom, ja, fixat ona med att ta in ölburkar och ölflaskor och sådana saker. Och, ja, hjälper till med musik. Man ställer upp bland varandra och liksom hjälper varandra, alla volontärer, att man liksom hoppar omkring. Jag tror återigen, med hela tanken med det här är att det ska hållas litet. Tanken är inte att det ska bli någon jättestor utomhusfestival eller så, utan det ska hållas i den här mer personliga, intima, mindre varianten. Tanken är inte att konkurrera med de stora festivalerna i Sverige, utan snarare att komplettera. Att vara ett komplement till det. Och sen tror jag på att ha det på hösten efter när festivalsommaren har varit med. Det är kallt och mörkt och rätt tråkigt. Då är det kul att ljusa. Kul att ge lite ljus till tillvaron. Kul.